Men det är inte så grejt här. Det måste vara det eller annat. Det kan det också. Det kan man. Ja, det är inte med någon. Ja, nu måste man bara färdig här. Jag vet inte hur du kan stå här. Jag ska komma med osig. Ja, jag sa till det, för det var viktigt för mig att det gick inte med. Det är lukt in det till osen, du ser ju själv nu. Det är inte för att vara vanskelig, men det är nytt för alla. För du sa ju om det är risbundet. Ja, det är risnudda också. Risnudda och sånt. Det var det som... Fortsätt nu. Det är där han var dumt. Ja. Men du har ju risnudda. Ja, det var ju då du sa på. Jag skrev upp också speciellt. Jag har det.